Ja, bovlare, då har vi serie 4 igång och som vi ser så har Ängelholm stängt matchen. Det står för tillfället 14-1 och det är ett glatt Ängelholm som kan glädja sig åt de här poängen. Man var ju borta i förra helgen på en tuff bortamatch. Tre matcher bland annat mot Pergamon där det blev förluster, så det känns ju skönt att vara tillbaka och få plocka poäng på hemmaplan och kan ta nya satsningar i tabellen och plocka sig och ta sig uppåt. Och om vi då går in och tittar lite på siffror så ska vi se här. Jag har en hel del personer som spelar bra här idag. Kim leder på 761 nu när vi är inne i andra rutan. Efter honom följer Göran. Därefter så har vi faktiskt Daniel Ströbeck, precis som vi står här. Han också spelar mycket bra. Och om vi tittar på Bodens spelare så har vi 607, 689 på Daniel längst ut. Och efter honom har vi Adam här som ligger på 664. Där ligger de som ligger rätt så bra till i det laget. Och den här matchen och sin synpunkt kommer nu att rinna ut i att Ängelholm vill väl plocka lite bonuspoäng. Plocka till sig vad man kan för att få med sig en bättre position i tabellen. Där var det kryss på Jonjon och Göran har en tia att avlägsna. Samtidigt så Kevin, ja, han har plockat vaccin i alla fall. Då är det bara Göran här som ska göra detsamma. Och det borde han ju självklart göra. Ja, jag menar. Stabilt som vanligt. Och då ska vi se Wetterberg. Ja, han slipper hålet i alla fall. Plockar väck tian Kögla. Lite lättare att spärra då tvåan. Ja, för Bodens del blir det ju att ta med sig de här fyra poängen och åka tillbaka upp och invänta nästa match. Och där var det ett bra försök. Spärra från en i Boden. Det var Christer som larmade iväg klotet där lite ordentligt. Brukar ju Kim annars vara en som kan. Ja, ser lite häpen ut med det där slaget. Inte riktigt nöjd. Göran, ja, vad blir det där? Ja. Ja då. Spär på Kim där. Lätt såg det ut och Göran tar väl antagligen och täcker sin med. Ja, dubbel på Jonas. Ja. Publiken har inte gett upp på den. Vet ju om att det är viktigt att hålla emot och inte ge för mycket till Ängelholm. Samtidigt så ser ju Ängelholm all potential att plocka med så mycket poäng man kan här för att förändra sin position i tabellen. Och om vi då går in här och kollar lite. Så ska vi se vad som har
hänt tidigare idag. AIK och du som sagt på smäll av Jusse och Ängelholms match är den som är sist ut. Även Studeby Jusse är också en match som spelas just nu. Kommer väl också vara slut om en litet tag. Hon ligger ungefär i samma tid. Vi blev lite försenade här. Då man hade lite problem med ljusen nere vid käglorna. Man var tvungen att byta ut. Men Peter Andersson och sonen Andreas gjorde allt de kunde för att lösa problemen där. Så därav är vi lite sena i den här matchen. Och för Bodens del så är kommande helg mot Studeby upp i Boden. För Ängelholms del så ser det ut att vara en match mot Göta att vänta på bortaplan. Ska vi se, gör den? Ja då, den har den. Ska det bli Göran och Kim som ska göra upp igen om vem som blir bäst idag med. Sist gick ju det där faktiskt till Kim som höll hela vägen ut. Kanske blir Göran denna gången. Då skulle han visserligen behöva strejka lite mer nu. Kevin sätter en där. Tre stycken på Jonas här i Boden. Två stycken hål har kollegan Adam där och ja, blir för honom att ladda om där på någon vänster. Men intresset i matchen kan få sig att sjunkit lite då det redan är avgjort. Och det är ju det som man kan göra när man är effektiv och lägger mycket krut i starten. Ja, nya på den strössel. Rätt okej på träffen om man säger så. Ja, inte tok ett slag. Då ska vi se. Strössel. Om vi kollar på förra helgen så hade vi ju Pergamon, då blev det 11-9. Matchen efter var Alingsås, den blev samma resultat på samma underlag också, det var Los Angeles. Så det var, och Jusse valde att lägga Mexico City och där åkte man på 15-5, så självklart ett lag som vinner nu hemma kan avnjuta den här segern en söndag kväll. Och då har man ju lite att prata om även på måndagen. Två stycken där gör han att plocka väck. Det bör han göra. Oj, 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 säger han. Ja, han är rolig, gör han. Han glömmer ibland att han har sväng i klotet kanske. Ja, John sätter det in. Ja,
bra luta kvar. Sen kan grabbarna avnjuta en god seger. Och ett mycket välförtjänt arbete att man har dragit hem två goda poäng. Och om vi då tittar i tabellen så ligger ju Ängelholm på 11 poäng. Den här ger dem, går de upp till 13. De ligger och krigar mot Falkenberg. Falkenberg i sin tur kommer att möta Sigma, alltså Jumbun. Och kan i det läget vara bjudna 2 poäng gratis där. Eftersom Sigma har inte haft så lätt i eliten. Vilket sätter lite press på Ängelholmarna. Men Ängelholmarna har ju nu det här i bagaget med sig. Att man har visat att man kan spela bra. Man kan effektivt stänga till matchen. Bara allihopa jobbar åt samma håll så kan det gå oerhört fort. Och man kan då ha lite lugnare spel på slutet. Och vi kommer naturligtvis på onsdag lägger vi ut vår analys. Och den här går ju bättre än vad jag hade förväntat mig. Jag hade förväntat mig ett Boden som skulle ge mer betydligt motstånd. Men att det skulle bli seger för hemmalaget, ja det var ju ganska klart. Och där kom Kim och lägger ner lite bollar som inte behövs mer. Det är bara ett antal rutor kvar nu, sen så kliver man av den här söndags eftermiddagen. Ja, 2 stycken där. Kevin blir att plocka dem. Ja då. Han har ju ett bra slag. Han har ju ett jättebra slag, Adam, när han väl visade. Ingen tveksamhet i det. Ska vi se om Jonas utökar med en till. Daniel Ströbeck först. Ja då. Strössel, strössel. Ja. Ja, Kevin, du plockar ju 2 precis som Kim bad dig om. Ja, ibland kan det hända lite mirakel nere i stället också. Och om vi då kollar här, ja, där blir det stopp för Jonas. Det blir inte att fullfölja med en 2 där. Göran, vad gör han? Aj, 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 aj. Det vill han ju absolut inte ha. Då har han antagligen jagat lite Kim. Kim som har ledning och aj, där tar det stopp även för honom. Som knallar bort efter något vasst i väskan att spärra med. Och om vi då går över och tittar här på... Ja, det är tjusat, Göran. Sånt där visar varför du en gång har spelat i landslaget. Och Kim vill absolut inte vara sämre. Och tänker lite också på publiken. Trevligt, trevligt. Lite show-off kan man väl bjuda på nu innan vi ska stänga den här söndagskvällen. Och om vi då tittar här så ser vi att Kim vet ju också om att det var viktigt. 8.66 vill ju naturligtvis över 9. Göran, 8.53 har han. Strössel. Ligger uppe på 8.44. Och Johan Mattsson, 8.66.
Wetterberg kommer i alla fall nå över 800 han också. Så att och nu är det de sista slagen här som går. Aj, aj, aj. Där slarvar du lite, Kim. Ut med bollen. Ut med bollen. Blir till att plocka vikter där. Det ger naturligtvis. Ger naturligtvis Göran. Liten, liten chans här. Med ett kryss här skulle han gå upp i 70. Och båda spelarna och Kim sitter och står och fixar till klotet och samtidigt lägger en liten blick på Göran som strikar. Ja då. 8-73 än så länge. Ja, då sätter det ju press. De här tre ska du ha, Kim. Det ska inte vara några större problem för dig, vill jag påstå. Nej. Han får precis med sig den. Ja. Ja, och där var det något som tycks störa Adam som går tillbaka. Ja, eller så är det tajmingen. Oavsett så lägger han klotet och väljer att invänta. Kevin. Uff. Ja, nej då. Ja, nu gäller det. Inte släppa till onödiga poäng här. Och enda pinne ska hem för dem. Man vill inte stå och slarva, utan man vill ha så mycket man kan här. Ja. Då gör Adam på det viset att han drar den till höger om ettan. Kevin plockar den. Ja. Ja, nu jagar Boden totalen som har gått ner på, var precis ner och svängde på minus en. Det tänker Strössel ändra på. Som sätter in en till. Kan vi få en till på Adam? Ja, den ser inte dålig ut. Oh. Dessvärre går han upp på slutet. Ja, ibland är marginalen inte för stora för att det ska träffa högt eller lågt. Ja, den var rätt tjusig, Kim. Femman framåt. Men sjuan blir kvar. Man ser inte den riktigt här. Och då är det ju klart skönt att slippa femman. Ja, den bara ju plocka galant. Ska inte vara några större problem. Ja, det var sista slaget där. Strössel 8, 9, 10 stannar han på. Spär på Kim där. Passerat 900 han med. Göran, nästa upp. Ja då, visst gör han det. Göran. Ja. Ja, genomskärare för Kevin. Fem käglor.